Vi börjar bara. Nu har vi varit John Abrahams näck och jag har väl inte lagt det ut att Abraham är nämnt och kanske en fjärd för det gamla testamentet. Kanske ut med trus 70 för nya testamentet. Abraham är faktiskt knuta personen i attar fedren patriarkerna. Så det bilar och det som fejler som Abraham ger och gjort det är det faktiskt gänga Jakob Isak och Jakob nu. Så här är nog ting som är fel som lika. Men tar man ser överordnat hur kallar vi ofta Abraham, Isak och Jakob. För jag vill god lära oss huvudständigt i sån tre personer. Onkel har sagt att Abraham han var han som offrade son. Isak var han som fick en bror, alltså det vill jag via. En länge kapitel, en romantisk kapitel 4 om brorna. Och hit till Abraham att han offrar son i 2 kapitlet. Och så kvart lär så Josef också. Nej, Jakob. Abraham, Isak och Jakob. Jakob lär oss det att här stroj med anta och hållt. Och det passar nog så väl till kristna liv i oss det och alltså det är en grundläggande huxan, en öffald huxan. Då börjar vi som offrar sonen god. Då börjar okra liv börjar ända för att vi Golgata. Och broren vi har att minne av Kristus är vi knutt till. Allt ser vi honom. Och så kommer hit okra stroj vi hållt allt det här hållsliga och det antaliga bardagen och allt det här. Det passar nog så gott i hese personen, streamperson. Så är vi släppa Abraham, så ska vi ta 2 kapitel och till han offrar sonen. Abraham har funnit lyfte, det var stärfest, trutja för och omkörningen kom så öst till ända och han fick nytt namn. Och nu har funnit en arven så god hej lov honom och god bojar ofta att det på lov. Det största dikten för tryggvande är tryggven, det har du trust. Det ligger ute så bojar du. Du trust någon, det fer hända. Och det största röntet Jakob, det vi har inte tål. Här fotlo alla patriarker. Det hade inte tål att boja ett god. Så det viktigaste Jakob är att boja ett god. Vi kan inte flöjda dem. Det gamla slån kom till förr. Det var näka urslig kom näka blev frälst. Men så sette som man säger kom hålla och samt kom bli stående ifrån. Men så jag det näka sted. God bojar. Och hända här är den tanken som vi hör ofta att det viskar med för god med onkel, ger näka med onkel vi har. Alltså är fullständigt galen högstnart. Kvoi det är ska viska. Det god ska viska jag med till tryck. Jag tryck vi han livet är stilt och fria litt liv. Vi öllum Guds rätt och sybrud. Har du kristna liv? Det är inte annat. Det är inte att jag ska trusta och en annan kom och gång till jag vill göra något och vi samla pengar samman och da. Att det är lov, att det är att pojna människor med samfälla och vi Herren. Vi altare av livet här och i trygg och tål och boja till det största. Och vi ser här just det så långt för Jakob och för bojar att har boja vilket Herren till det största problemet. Näka 13 kapitel 2 vers 8. Rönte god Abraham. Han säger vi Abraham, han svarar, ja, här är det. Ta säger han, tack son till en Isak, till en einasta, han och till älskar, färd till Morialand, offrar han här som bränner för och en av fjötlen som jag ska visa där. Abraham blev strutt nu, kallar och trusar gammal, och nu är han, jag vet inte hur gammal Isak är, men hvis vi säger han är 20 år, 15-20, jag vet inte, han var ödvår stärskur onkel med så kunde bära den vin och allt det där. För han var vi ser Ashanar Atlant på skott. Så har det varit från trusar gamla kattlavar till nu 100 och 18 år gammal ett land, ja. Så till runt rockna trusar hur god lån lyfte och allt det här. Och nu ständer han här, hur fick jag son och han är snär hade allt den här.
Och tillsvarande Ismael om 14 år gammal. Det var 13 år igen. Ta Isak var född. Så här är 14 år och nu ser han till en enast. Han är bara en son. Och här är det viktigt vid tjonalän. God rocknar man och kvinnor som 8. Ta läsa i första Mosebok 2 ändarna. Det skulle vara 8. Och ta god har sagt jag kommer tynon säger vi Abraham. Så måste vi jag kommer Hansara och konen till honom och inte tjakon. Det är märkligt. Och nu har han finnit jag kom sutt vi konen syne och det var Sara. Och det var ont från Gud. Och Gud och nu ser tar allt detta på plats och han finner en teenager och en välvuxen man och en verkligen inte var stå i Isaker. Och Isaker Abrahamsson. Och så Abraham och så säger han då offra son. Det är en god rönt ja. Och lägg mest till att tid. Hvis de kom ut i också löven och kärlet. Det kommer då ett land. Slapp av. Kanske god rönt. Det går för god rönt. Ikke för att lägga men för styrkat. Det så jag flyr från Bibeln. God rönt. God rönt. Så akkurat liv är inte att jag kan göra för Herren och hur jag kan göra. Men mitt liv är samma med Herren och vi altar. Till mitt liv. Och inte. Det är inte avslappande att bara ha det också om. Inte till. Nu må jag göra det. Nu ska det. Offra sonen. Alltså ska jag nu. Tror jag sedan jag fick lyfte och nu ständer en välvuxen med här och han ska föra 18 år vidare. Offra. Alltså kan man inte vi? Och det det är så groteskt alltså han kan vara att offra sonen. Men vad ständer så nästa vers då? Vers 3. Jag vet inte hur så Abraham sov så nattna. Jag vet inte om han ligger och gråt här och han ligger och väntar här och han har inte sov. Jag vet inte alltså. Eller han har haft nu just för det fel och nu alltså vad ska God be med något nu gör det att jag vill säga kvätt jag finner på själv så allt kaos som gör. Allt det kaos som gör. Men det här är vi så fungerar allt. Vi ska bara boja. Herren för honom. Och vi läser i Hebreerbrevet att Abraham trodde att Gud får rösa upp allt. Det läser vi i Hebreerbrevet för att uppbära vi andra Guds 2018. Så Abraham har blivit anverklig och huxat att offra. Men Gud ger bara sonen, nu är allt kommet på plats. Hvis jag offrar han, så vet jag Gud klarar oss det. Är det fantastiskt? Har du klarat det? Jag vet inte klarat. Tullia morgon efter vers 3. Själa är till Abraham Eselsut, tog två av dronjen sonen och sonen Isak. Visst är. Högt vid brännoffer och första steg här som Gud har sagt vi han. Och hur menar att det är Morjaland och det fjällen här alla häst värre Golgata. I Torsdagsfärd på att till onkel Reine förklarat det ja. Ta Abraham 3 dagen hukte rundan om sig så han steg lätt bort. Ta sig Abraham vid dronjen och sonen. Stedje tid här vid Eslon. Så säger han och dronker för här i vår att tillbe och komma så återlikar. Vi kommer bara åter. Så inte det ja. Så Abraham har en trygg. God tycker jag lyfte. God för haldas lyfte. Och god bibel gör en fullständigt ologisk ting. Vi gör det nu här. Och jag vet att jag är färdig för att tycka där. Och kan hända i fjällen här och offringar och allt det här så god så hatta fjället. Och morga fjällresten här och jag ska upp på ena fjälltinten här. Då jag kom där och allt att i steg. Då har jag god röstat upp på att jag kommer efter. Han är en trygg av god. Hatt är så gott att vi trygg var god. Och så händer det här. Men så kan du säga kvart är sammanlukter med Kristus som god offrade sonson och i bon till Abraham. Och Isakor bär offre, nej omskylda bär bränne. Och Isakor spurte om kvar är lampe. Och här är det kanske Kristus och Isakor lika. Kristus bär krossen utjagt i Jerusalems gator. Kristus och Getsemane Jesus spurte färsen det möjligt så lätt han kärlek från framar. Och det är inte svårt att vara så blåstroppar som flotliga görna. Här är det lika. Och så blir Isakor lagt för altare. Gosse kunde Abraham lägga en altare. Det är en välvuxen ung med. Han kunde bära vien så läkt. Så var han välvuxen. Det var inte ivast att han har varit
villig, og han har tro pappasonen, og han har lagt seg under myndeligen av pappasonen, og lett pappasonen binda sitta stræ bantan, leia han alt der. Hoksar han ligger her, og nu skal han drepa han, blåa skal flauta, og alt god rønt, ja. Så lengt. Og hva hendte? Han likte knuven, vi leser om at han vers 20, og Abraham ratti ut håndna, tog knuven, drepa sonsun. Ta rappte angel herrans av himmelig av han. Abraham, Abraham. Han sverre, ja, her jeg. Angel sier, legg ikke hånd av dronjen, gjer honom ikke. Nu vet jeg at du etter skod, du har ikke spart øyneste såntun for meg. Da Abraham hugde opp, så han 18 fyrir seg vegg, så var kommet fastur ved hotnen i nekkar tatta grøynar. Og Abraham får og tog vekkeren og offret han som brenner for. Og så hette Lutler, og i stegen fire. Og i stegen fire såns. Og her ender løygløygen mellom Kristus, Jesus og Isak. Da Kristus kom til Golgata, og han ble, krossen ble røst opp, og han ble hangt av krossen. Da var det bokstavlig det som hendte her, at Gud lytte Abraham ratti ut håndene og tog knuven. Vi kunne sagt, og Gud ratti ut håndene og tog knuven at drepa sånns. Det hendte jeg Golgata. Det var ikke ramverser hermen, det var ikke farsieren og skriftlare som dro på Kristus. Det var Guds frels og atlan langt vi Adam, der han sier, han skal såre høtja til her, og det hendte jeg Golgata. Han døg her. Så Kristus, Jesus, måtte sjálfur dødj, her kom ikke lamp i steg. Johannes sier i Johannes 8:20, hikk lampgods, og her rekka han. Det var ikke kommet steg vir. Det var fullkommet offer Jesus døg av krossen. Og her det Abraham, som den første attarfeiren, okra stora lærdommer, at han offrar son. Og så var det offre livet tog om Atur og Isak. Så fortsatte søvnene ved Isak. Så neste søvn vers 24. I kapittel 24. Isak og færre bekken til kom. Det er det mest romantiske og gode søvn i Bibelen. Her kan nekvar inspirasjoner til nekvar romaner og alt det kommer på sjurhesen. Det lukta av øtles der til at Abraham blivit en gammel nævor, og Abraham sendte så en tjenere, til det samme tjenere som vi leser fyrre om Ismael, Eliezer, tjeneren sånn, et om det andre tjenere, det vet jeg ikke, men han tok tjeneren og sendte så av sted. Så stendte det her, jeg lyser sin om at her i versen om, Abraham var noe gammel og hei mange år av bætje, og Herren hei sikna Abraham atlanått. Ta seg Abraham i tjenere, så han og var han eldste i husjansere, og stod for øtlån og han åtte. Legg håndtøyene under lendamåen, så skal jeg lete til sverige om Herren, god i himmel og gjør, at du skal ikke lete sånn min tekka seg kone av døtre og kana nytta, som bygd på midtelen. Nei, du skal fære til mot egna land, og til atboina, og tekka uisa ikke sine min kone her. Nå skal jeg velge en kone, og dette også en mynd av samkommet, men dette også en lærdom for oss menn, da vi skulle tekka oss en kone, hvis det var ikke så løs. Og jeg har sagt det, i Bibelen leser vi ikke om så å si forlovelse, som vi kallar det er tro lovar, altså vi okkara hoksnar åt. Det er tro lovs tøyen ganske sånn, det er en prøve at du lukkast eller ikke lukkast det. Det er ganske nekk ut, jeg vet ikke, eller jeg burde vite det. Men, i Bibelen leser de, til dronjer, at ta fører etter en kon, ikke en agent. Ta fører, vi tog alvoret, her så for ett nu, at man gifter vi er nu, at man lever resten av liv. Hatt det puttningen av tjona det. Det er ikke spil og en av tog, og så vidt jeg finner til en løren. Nei, jeg kjenner jeg ser jentene, og jentene selv, det gjelder ikke noe snitt. Da bibelske hette, en mævor, og ikke bare en dronker, det er oppforpliktende, eller en jente, det er oppforpliktende, men kona kommer, og behandler henne, og i min forlovstid, som kona kommer, skal livet resten av det. Jeg behandler henne som, ikke dronker kommer, men som mannen kommer. Så her er noen ting som var litt oppå et hakre støy.
Og samkommässiga det også noe ut der. Han fer til et særlig land at tekka seg som kon. Og Kristus får også til det særlig. Han får til den heimen at tekka okkur. Men vi kunne også lese om kanskje ta Jesus stendte ved Sikarsbrunn og tossa ved kvinnen her, samarske kvinna. Og han sier frelsan kommer fra jøden. Og det kom også. Hun kom fra patriarskodon, atafetron. Her kom frelsan fra. Og hun fører så ut og god reka i, som leser om brann. Han reka i jødaner, eller til Israel her. Det kom inn av 17. Og nå det høytningene og Israel som har finnet sikningsene som får vugjere ut til høytningene. Men han ber sånn av konen, og så sender han han skal ikke være fra kananitten. Kananitten var et forderva, syndafullt, og revne moraler og alt var galt i landet. Gud skulle letja det. Gud har lovet at ta syndamal, og folk skulle letja amoritter. Det gjør det også. Du skal til nå fære norretter. Samme be som jeg kom soretter. Du skal fære Karan, alle er fære her da, norra for Syrien og stedet her som det. Og her er det bo. Og han fyrer ikke sjalvor. Og Isak fyrer heller ikke. Ja, det var risk, va? Forstår du der? Senta, nu har vi sånner, endelig finner han, offrer han, og god sier, nei, jeg har hørt at nå er alt på plassatene, du skulle altså offre han, va? Og nå er han her, og nå er alt han gjør feil. Hva hender nå her? Altså, han visste det var rett, han skulle ikke få en kone, men han sendte tjenerne sted. Og så legger han hånden under lentene, og han setter seg simpelt hånden av. Og det var en øyer, som var veldig viktig. Og lenten hon avkom. Det så då avkom Abraham och lenten hans här. Det säger också att det har tutningen att Jesus så lägger händerna under lenten och sätter sig handen och lovar en oj. Hvis inte helt öjen så blir allt attun det var inte avkom. Det är också sant hvis det passar då. Att det har en tutning att du sätter det och alltså du lenten var avkom. Så gör det ner tannar. Och det är ganska mynt av hela andan som period. Han finner en prover och finner en tryggvand. Och han ska bära till som utvalt. Nu kommer efter ett år utvalt. Bära till som utvalt kommer till Kristus. Lägg märke nu kommer korten passa. Det är inte att är utvalt, men att som är i Kristus, som är i honom. Han utvalt Kristus. Det är i han till det som inte annan blir frälst. Det må komma till Golgata. Han sa inte sådana tjänare där. Och i sutt firma, nu ständer han här, bye-bye, och hans tjänare teker guld och silver, allt det bästa i huset och vissar, perler och allt det som kvinnor damer väl. Och han får steg, och inte bara för att imponera, men han ska visa det att färgermoen är rikast med i världen. Det är att du håller anden och god inte sikt någon. Och inte vi materialistiska perlon, men vi himmelska perlon, alltså att det är att liva och ha det gott och inre fri och fullkomna glädje och allt det som gäst oss. Det är inte materialistiska, men det är inte fysiska, det är det som god inte sikla om det är det största löv. Och så får han sted, och Abraham säger, vad hänt nu? Vad hänt hos mannen? Gud kommer efter. Vad är det för en dam som efter vi? Alltså, det är inte något spännande. Kommer efter vi? Alltså, jag vet vad det är efter vi, ja. Och så känner du så, jag ska inte komma in i detaljerna, så ja. Det borde nästan, det är spännande. Nu luftar det lätt. Och så kommer han in, och han kommer till Laban. Han är bort till Sar. Och han säger så att det. Och Rebecca, hon är Rebecca. Ja, fettar hon. Så hon vöker. Hon är indislig. Hon är vinarlig. Hon är gestablig. Hon är öliga dikter, den där jäntan. Och hon är ösne lydlagt. Det är så att han kommer hem och ser Isak och hon går fjälls. Så här lyser också då bara stått om det och ibland eller väl läst han skriver om det. Hon hejer ta motsatta som strålar ut av kvinnorna där att skulle visa sig fram och det skulle rätt veta. Men hon är dikter och sån värskorna. Hon britte och hon var ute och kreaturen här och naturen här och arbetet här och hon vöker hon sa. Och så var det ofta också bara kväss här och med en kvinna. Alltså mera perler och mera jolapint på henne alltså är det som imponerar man. Jag vet inte alltså går ser till män jag går sport till en och en. Men jag man går se att gå för det så det jolapint det är spännande. Men att kvinna är så mer och kärna kvinna djupare än bara det som hon går på henne och jolapint alltså. Hända kvinna var väl djup rätt också han till och
och diktigt igen, fantastiskt diktigt igen. Och det lär oss näka ja, va. Och Isak sitter hemma och bojar. Och så sitter vi till sövna och på händer och kvinnan säger ja, jag får vi nu. Och så får jag hemma. Och en vökor. Hon och det var sista då. Rebecca och Isak och ta han kommer så läser vi i vers ända av kapitlet. Läsa han var emot kvalitetfärd ut av marschen nu mamma sa dig hon var där i sin drar att ha en stilla stund ta hukte han upp och sa några kameler vi kom. Han är en stilla stund. Han är samfull av Herren och Isak. Han var rätta platsen. Jag hade det så gott och romantiskt. Ta Rebecca hukte upp och sa Isak "O konsignera kamelen." Och hon säger vid tjänarna "Hvor hässen mauren?" och kommer emot och av marschen. Och det är mest till. Han har också så gott ut. Tjänarna svarar hatta herremoin. Ta tåkon slörre och fjäldes. Hon gör det sig inte upp och säger här hallå och fitt ordligt. Så det ständer i orden och prättkaren att väkerlöjtje är farfångt. Väkerlöjtje och vänlöjtje är farfångt. Det är att man ger sig upp. Det är farfångt. Men hända kvinnan fjäldes sig. Det var en dupt och igen som var inte farfångt. Det var sannolikt dupt och igen. Tjänaren säger vi Isak allt det och han har gjort. Så får Isak och Rebecca in i kjalt, svar och mörsinnar. Det vill säga, mamman har ju kjalt. Och ut i kjalten hon får svar har kjalt. Det var en som en löjv kom in i kjalt här. Det var Isak. Nej, Abraham, Mauren. Och nu har han arvat kjaltet till mamma med dig. Och här hade de sitt tjonakamer kan man säga. Och han tog henne, hon var konasara, och han älskade henne. Så var Isak och trösta och sorg efter Mauren. Väldigt romantisk, väldigt rask och fantastiskt söva att allt ända är så omöjligt. Hatta var Isak. Och en parstrat. Men så skulle vi inte gå in i kapitel 5 i år. Vi får lysa en lång. Isak är en still typ. Isak är inte, vi läser inte om som Abraham, så vi läser några kapitlar om han. Han är inte just om sig, han är inte han förankrad till Egyptaland. Han är från arbeidsmaner och han typen där. Men så kommer det helt in i Levitsson till i vers 60. I kapitel 60. Hungersnöd kom nu landet. Åter hungersnöd. Åter detta det antalet djävlar. Vi får inte samkomne och läs Bibeln först på ut och jag vet inte. Det är allt hungersnöd. Antalet så. Vi kommer att ut hur det. Vi stäcker upp antalet. Det är mest det. Och det mest det flyr för jag liv. Så spurning vad gör du? Jo, själv alltså färdig ångstan här så får jag något underalt. Alltså lov tänkte jag. Vi kan spela lite och rottna. Vi är ju unga så får jag ut ångstan. Egyptaland. Och han kom också där som mina förfäderna av Don Abraham. Han gjorde akkurat samma fel som pappa. Och Isak och Abraham. Akkurat samma. Han hade fel som och tog det akkurat samma. Han hade det tillför god arbete. Men det är inte tog att det var säga att flyr för när. Det är inte tog hese männen var några bättre. Tog tar var attar fetrarna patriarkan tar några bättre än en tog. Tar akkurat samma tillför utan. Men det var god som utvalde tar tog var till att vara. Det var Guds utvälje vi frälsa alla såna från jötonon till hötningarna som börjar. Vi måste ta överordnade perspektivet där. Och här så jag några detaljer som är tjejliga. Och det så jag alla säger. Men god overrule, han är över öllon. Han ser också detaljerna och först man bara hoppa över och säga jag ska min vilja jakten. Alltså. Kvart till för en arbete. Och tog ju god så metla nej. Ofta vi fettla, ofta vi ända alltså nu är livet. Jag inte vi ta andra lägger var. Men god inte börja nu. Så god har ett lyfte. God har en sykning. God är trofast och vidare är troleis. God är alla vänner, han som inte det bästa. Och det har präck varann. Och ta jag läser om att för den lysen nu omtar alla trutjar, hesa trutjar särliga. Och också Josef. Särligen hesa trutjar. God ser elände och tillfälle utan. Men god inte. Och det gör man att detta kommer till altar. Och säger god är så nöjd och miskunnsamma mot sin eländiga skapning som faller med synd. Och så ända det att vi tog akkurat samma som Abraham. Han förser vi Rebecca att vi är
videre syskjen, det var sista på, og så måtte enda akkurat samme skile som jo Abraham, og dette var Gerar, på vestan for her. Og Abimelech var kong. Så halte jeg vidt, jeg hadde ikke gjort mer av Jakob som så, eller Isak som så. Og på samme måte, Isak og Rebekka, de får altså en son som heter Jakob og Esau, tvillingar, og det leser du i 20. kapitlet. Og den eldre, fikk vi da vite, skulle tjene til yngre. Esau var 4 føtter, så Jakob var 12 minutter der yngre. Så Jakob var han som fikk syklingsene, og Esau ikke. Så stendte det et løy i Rombra Nuttjo, at Jakob elsker og Esau hater jeg. Han løy verset av Gud, og jeg har lyst om at jeg kan merke til at Gud hater Esau. Han elsker Jakob, det var fortalt at Gud elsker og Gud kærlig. Men at Gud hater. Gud har en egenløyga som et hater. Vi sier Gud nøye rugger og misker sammen med ødelse lukkelige, døylige årene som vi kunne få noen år og si at det Gud med mer. Men Gud er også en egenløyga vi leser om salmen, at Gud hater. Hva hater Gud? Synd, til å lese. Euratvis. Gud hater alt dette, som vi er fotlige. Gud hater alt. Det er Guds egenløyga. Jeg har rundt for å forklare på at Jakob elsker jeg, men Esau hater jeg. Kan det passe? Så sier onkel, ja, han tar mest til at hebraisk, at han elsker han nummer 8, og han hater han bare nummer 2. Det blir ikke litt så sterkt ut. Før skulle jeg lese det som om han er sterkere enn det. Jeg halte det er så sterkt som det er. Gud hater alt og alt som synd. Vet du med? Så sier vi om Gud elsker synderen, men hater synderen. Men Gud hater alt det. Og prekvier, Amalekiter, prekvier Faro, prekvier Babylon, er Gud slett i alt, og han hater det. Og tog baten er i og to øst. Brøytingen trykk vi at Esau kunne latteligere frelster. Judas og fylte Jesu tror jeg kunne latteligere frelster. Tog nøye Guds er større enn hater hans. Kærlighet Guds er større, men ånden slipper undan hater Guds i ekkelens styrke. Han må gjøre noen Golgata og eimodja seg ved krossen. Og det tror jeg forklaring. Jeg har en gær forklaring, jeg vet ikke hva det talte. At Gud hater alt det som ikke kommer til krossen, til Kristus. Det var også dømt etter hate malestått til Guds. Det er rævlig. Det er kort i helvete, vi tar seg tås om oss tingene. Og pyne og alt det her som Rujtmauer og Jesus fortalte, alt også er nekk om helvete. Gud hater synderen og synden og alt det. Men øyne kvar er her som bølgen her som kommer til Kristus. Utvalgte Kristus. Elskar, Noah, kærløyde og alt det tingene her. Hatt er evangeliet. Vi er ånden bedre enn kvørste Esau. Edlad for han skulle Jakob. Jakob var ikke et hakk bedre. Vi leser om søvnene til hvor Jakob er. Og hva var Jakob? Han var en snøydare og en bedreare. Og det var så lyd i skila husen. Her var skila og sex. Altså, det trykker bare slags frihet i årene. Men vi kan få lagt litt jokken og løyve sånn. Hva er det med åren? Abraham, Isak og Jakob, Esau hater jeg, og Jakob elsker jeg. Altså, det er ikke god, kan jeg være så. Jo! I vår årene er god så større at jeg har valgt alle mannen her. Og det er vanlig tilfell. Og så sier vi søvnene til Abraham og Isak og Jakob. Hvordan er vanlig tilfell? Så sier jeg, og til vi har 0 av reipet, men god er nøyvår. God er miskunnsamme at alle tøymer som kommer til Golgata. Og vi kan lese, hva er klokka nå? Vi kan lese Lydsynder om Jakob. Jeg leste noe forteller det bare. Først har God sagt at han
äldre ska tjäna den yngre. Alltså det vill säga, den yngre Jakob, han skulle ha signing. Men och den äldre, han skulle inte ha signing. Det säger god. Och till att mynd av och människor till halsliga, alltså i fötter, så blir frälst du ganska första förstånd på det, så upp till 5-6 år gammal eller så. Och det gamla hållt allt vimmar till det äldre. Det ska tjäna till yngre. Det vill säga, det antalliga ska halta hållten under till mynd. Och hesen äldre, jag vill vidare till fast inte sikningsda, han yngre till sikning. Jakob, till sikta. Och Jakob är en sån snotyp, alltså kan inte och också och spekulera i business och ut till alla situationer och en sån kynska kaltröjna. Det så gör vi. Så är det så. Löv så. Men Esau var en sån det var buldrotypa ut av voja och skjuta dyr och svarta mor kom att kunna äta och svär och att städa. Så inte så det var så. Och voja med. Formans. Och här var det gärna i hemmen och föräldrarna gör det manna. Mamman älskar Jakob och fick att dra till hem här och börja spekulera business och något annat som inte var så gott. Och pappan älskar henne den Utlända, han var så utlända han fötter och har och så björnar och han var ute och bäver. Alltså han var inte en sån duckedrong så hemma spelade duckor. Nej, han var ute vid boan och pullen och pappa älskar han. Så vi såg jag hemma var split. Det gjorde mannen. Det måste väl hem som blev ända en lärstan, ja. Och pedagogen det hade inte förklarat för att det här går så ja. Borde ha fler pedagoger då med det patriarkala. Och tänker mannen. Och jag också säger okej. Nu har jag mamma hon är så lustar att det var myntelöja så pappan är myntelöja. Och tar och jag var på Luca att vara men så tar myntelöja männen då. Och jag säger jag sa då fär till nu ut nu jag blir gammal med för att ta kött. Då att man cykla det och hon lustar. Och ofta så kan hon lusta va. Det lustar vet du. Och nu ska cykla det och själv så att då och då har jag åt så just att tid. Och så äter vi en dålig rätt med vänner och jag glömmer till att åt vi en dålig dåre och så äter vi och så ska det signat. Och mamma hon hör det. Och hon säger vi tar Esau för nästa och jag skulle kanske väl nästa skulle och försöka få köra traktor vi finner det oss där. Och hon säger Jakob nu är det två chansar. Du ska ha signat det. Här är det god att lägga. Och minns till ta god säger att göra det så ska vi inte stäcka och händer. God gör det på summat. Men Jakob och Rebecca tar för att spela nu bor vi till finna till oss där och lösa det problem. För god klarar det. Han menar för att dotcha nu. Så man måste vara sikt så då är god och glömt det. Så säger vi apra. Jag menar alltså det är ganska galet vi blir gång för att vi måste stinga det. God och glömt det. Nix. Så ser vi människor. Vi glömmer god. Det gör det alltid kvant det. Så för det så säger Jakob jag menar han var sint benchen säger man så vi ser gör fel så får bra band i Rockstein skickning. Så han var glömma det här. Hade bandet att göra mer. Nu ordnar vi tingste. Nu tid på det. Ja men mamma är så jag vet man var och med checkbox lite men han har gått sig där utlätt som är så. Så vi dräpper lamp och så kör vi sin där alltså skinnen och de halsarna där alltså där och är man så händerna kom undan. Hade ordnar vi. Så ger det en gåvan och att rätt till pappa då. Och han var blind och så sätter vi det in till och så först in och han var ordentligt bench han för in och ja så säger han pappa nu är ju kommit åter och jag känner så och han säger ja hur är det alltså är det Jakob nej så kom när du ska följa så fallt han upp på halsen ner han fallt så åt det där och är han säger händerna och allt det så föll till Esau men målet är Jakob och han siknar han så och så att det livet. Så nu har vi inte sikning. Nu har jag ordnat problem för god. Han var gammal vid att dodja. Nu får hon upp. Nu kommer jag så. Hallå pappa, nu har jag finnit att du är gav rätt och så. Kvar säger du? Hur var det Janne i sikningen? Och nu är det galet. Nu är äldre, ja. Och det blev oss äldre. Och han som har finnit sikningen, han släver sikningen färdigt. Så det livet. Pappa siknar med oss, han grät och allt. Han glömmer till att han är sett från på ratten. Han glömmer till att det god här alla Jakob heter och han blev rasad över att dräpa Jakob. Och så han så till att Jakob flyttar och han för till Laban här norra för och Botja
eller pappa och mamma, ja. Och han för så in här. Och Laban tar som ut honom och han kommer här. Och han får så att medan han är och nej, han flyttar över sted. Så läser vi i 28 kapitlet. Och hese businessmaveren, og hese maveren skulle ordne at tingene til sjalvor. Så ikke tilfære ut. Det er ikke reipe av nækka som han gjør. Det er god skulle ordne sikringen og ikke han. Så stender her i vers, i kapittel 8, enda altså, ble her. Ja, han svever av venen til han flytjar, og til han svever av venen her, så sier han i vers 13, og Herren står framfor han og sier, Herren god Abraham færtus og god Isak, landet og til ligger ui, til djeviet her og avkontun. Avkontun skal være som duste av hjørne, og til skal brøya til vestretter og estretter, norretter og soretter, og i ter og i avkontun skulle alle atra hjørne være signar. Akkurat som signing han gav Abraham og Isak, og nu stedfrester han atra til Jakob. Som signing. Og det er bare fantastisk da. Jeg skal være vitt her og værvøyda til hver du så først, og jeg skal føre til atter til dette land, og jeg skal ikke føre fra deg før jeg har gjort det og jeg har lovet det. Ta Jakob vakna opp, svøvnene sier han, sannelig Herren og hans deg. Det visste jeg ikke. Og etterfall av han, og han sier, hetta må være et høyla sted, visselig hus, Guds Betel her, her er porter himmelses. Tulja morgen etter røst Jakob og tog støynen, og han har haft under høttene, røst han som minnestøyn, og helt i olje ut i ham. Og han kallet hetta steg Betel, altså hus Guds, avhøyd bor i det los. Jakob gjør det nå hetta lyfte, luft nå. God ved meg, og værvøyd han med, og hese fermøyne, og gjør meg brei at eta og klei at leta meg ui, så at jeg i ødlom gavun kom atter til hus færsmån, så skal Herren være god mån. Og hese støynen og jeg har røst som minnestøyn, han skal være hus Guds, og av ødlom og du gjør meg skal jeg gjøre det tøtt. Det som Jakob gjør til, det var veldig godt, da. Visse god. Men hva gjør Jakob? Han gjør en business-avtale med god. Så gjør det. Åren til natten henne sove, da har god ikke gjort en business-avtale med Jakob, men han har gjort en sattmål av Jakob, bare sagt. Gjør så vel, Jakob. Sattmålen som er stedfest til Abraham, Trudjafrøyner og Isak, og nå stedfest til aktivitet. Gjør så vel, Jakob. To er i sattmålen. Og ikke business-avtale. Men Jakob, er business-avtale. Jeg større i hukk med ham. Hvis du god, så skal jeg tror det ikke at jeg hukk med ham, jeg skal nok behandle det hvis du har en penner med rett. Så leser jeg det. Jeg var ikke på stil lese det. Onka skal lese det. Ja, men Jakob er utrolig fitter og øl, ja. Ja, hjertelig. Ja, hvis god sikner. Men det har visst ikke alltid som god sikner. Og Abraham, han kom i hungersnøy. Men det er god til sikner, men her er skjell for Egypten. Og Isak gjør det samme, han forlegerer hungersnøy. Det er ikke så god sikner. Og Abraham bare rønt og offret sånn, det er ikke så god sikner. Det er så ofte ut i liv akkurat, sikner gods bort, her er skjell. Nei, etter dette året, troar feta. Trykker vi. Og til jeg kunne rønte der, her alt ser så hungers litt ut. Her er ikke føyer, her er ikke saft og alt til antallet. Ikke. Tryggvande samkommer alltid støyndet. Men hver er mot liv, sier Herren. Det er avgjørende. Og til det Jakob begynner nå å sitte opp. Ok, her vil det godt, og gong det godt, god, futt. Så fast du, hvordan er det? Tudgjent. Røyna gjør en grin på så god. God gjør hun, alt. Da jeg kom i atter. Og vi kan fære nok kjøtt kjøkken her. Vi ja, så får han Leo og Rekord, det var ikke for innom at det. Ja, jo, jeg skal nevne lukket det. Så var det Høymer til Jakob. Han arbeider 6 år for Rekord. Da han vaknar morgen, da ligger Rebecca sånn. Om ikke det Lea og sånn. Du kjenner sånn, Laban har snutt han. Han sier, jeg gjør alt det eldre først. Men det var også for henne, det gjør det han, men arbeider 6 år trett for henne. Han var så 20 år her til sammen. Struttes og arbeider og alt det der. Men, og så hadde vi Jakob overfor arbeid og arbeidsnarkoman og alt.
men en utforhalaver, snøytere, bedreier og banditter. Det var det. Gosse. Han lært som om, vi leser en kapittel gosse han rønte pæra fylk og småfæg, og gosse vi leser det i enda av tredje kapittel, ikke en ekvinat. Hvorstanlige hadde lyst opp den her han leier seg grøynene skær av ham og rønte å få alt fylk, alt jeg lujast til som han valgte. Ja. Har du sett det? Jeg har ofte lyst det, og jeg har skilt det. Og jeg har også spurt dere også, jo, det er skilt det. Jeg kan forklare det, jeg har også skilt forklaringen helt, da. Men nu läser jag och säger, vad ska till anken visste förklaring och att han fick akkurat det fylsfaget. Han visste förklaringen är släkt stigar, men nu minns jag versen. Ja. Faktiskt är det att det god säger vi han, jag ska signat. Så jag vill se om Jakob gjør hett eller hitt, så lemte jeg alltid fylke så løs at det har vært til 4 mot Jakob. Så god har sagt det, jeg skal signe det. Så hadde vi haft hina for å klare det, så er onkel lenge siden prøvet det her, stinkt det. Jeg tykker ikke sånn her, hvis onkel kan rattle meg ut her, men jeg rønte lyse at jeg finner ikke til sånn her. Så han var ut for hala for businessmauer, og han rønte å fortelle Laban dette, så Laban sier, det er så løs at gang for seg, ja, ok. Og her var jeg se opp, det han snilte for Ratsberg. Han var ikke snilt å Jojas. Men her ble jeg måtte at, han så snilt, så må det respekt for mann. Hatt vi tid. Og damer etter at her kommer jeg, jeg har funnet på det her snart. Det er ikke halt, først i Vysland, det er neka som helst. Det er god som sikner ham. Det er at det lærer meg. Og så at Anna og Jakob, nå får Rekol ikke bad, men Lea får bad. Atter samme Kile, Abraham Atra, Abbasson og Jakob, Isak og Abrahamsson, nu det Jakob og Isaksson. Det en forferdelig sopp alt det der. Og vi talte et fantastisk med en troer fedre. Og nu gjør han akkurat samme feil. Nu har han 2 koner, andre fra bøtten hiver ikke. Og han elsker Rekol fra Lea, og Lea fra bøttene, så han må hattla seg på av veier, og til klantrast om han, så sier Rekol akkurat det samme som Sara sier, fint, jeg har en 30 vinner, til først bare 30 vinner fra meg, så får jeg bare tjøkke noen her. Og Lea på det, du begynner å gjøre det kjøtt hinner og sånne, så jeg tar ikke øyne minnet 30 vinner. Hoksa til henne på Pater Arstin høy med hans, det var etter 6 år, altså det var forferdelig nye snusen, det var sånn harem, altså, ikke kunne fyre seg. 3 kvinner og 2 koner og bøten, forratsbær og snøyder bedrever. Altså, det her, altså, det er så god utfelle. Og vi leser faktisk nødskjønda og nær kapitler her, omgatt om god. Vi leser bare om at det skal komme fyrs. Men år god er ikke nevnt her. Det er jo lærer for oss. Altså, kunne vi komme så lett ut? Men det som henter, det skulle vi komme inn av, det er i kapittel, det er god signar Jakob. Kapittel 8. Ja, tar han fra høymatene, Dine Jakob her, og så her, ja. Og i vers, og i det så lett ute. Og jeg ble for lengt. Ja, til 32, til kapittel 32. Endelig kapittel 32. Nå får Jakob heimaten. Og Ursen og Hullevæsson er heime, og han stinker av på en løkna bata fra Laban. Og han forklarer, han har nok snakket punter ved koner, til sånn at jeg har arbeidet for dikon, og han har selgt dikon, og til jeg bruker han etter motor, og sier pappa sånn, ja, du selgte dikon, og nå, pappa, du har mistet alt, og god over Jakob, han sier, alt det der. Bruker lenge forklaringer og manipulasjon, alt det der. Stedet for jeg har sagt, god sier at jeg skal fære ur hese landet, hjem til det, til lov i landet. Og ikke bare, god sier det. Han har lenge forklaring om sånne forretning, 20 år, alt. God ut, alt det der. Så ikke atter manipulasjon. Og nå kommer han hjem. Og nå henter jeg. Nu kommer han hjem, og han skal møte Esau. Og Esau er fremme for det samme villmær som var Arne. Og at han fikk Laban stund her.
Og her i mitten han. Og han røyner ofte ut hvordan han kan bjerga sin egna kinne. Og midt av nattena så blir god å bergas ved han. Heter en som vi gjerne vil fære jøkna. Heter til i vers 22. 32 og 22. Som natt tok han båar konerskynar, båar trælkonerskynar, og tar etlo sineskynar og får veie Jabbok. Han tok teg og fikk teg Anna. Og øyste fikk han alt det og han åtte. Men sjálvor var Jakob ensamma til etter. Ta kom øyn og bardes vi han, lyka inntil til luste. Og ta han sa at han var ikke mentor av vinna Jakob, gav han honom a slæ av mjøttene. Så at bjøttenen av Jakob får ur lie, medan han bardes vi han. Mævren sier, slepp mer, til nu lyser. Men han svarer, jeg slipper der ikke utan du signar meg. Ta spurte han hvert navntut. Han svarer Jakob. Men han sier, du skal ikke øyta Jakob langer, du skal øyta Israel. Du har barst vi god og menneske vunnet. Ta seg Jakob, si mer hvordan du øyter. Men han svarer, hvor spurt du meg navnmort? Og han signer han her. Jesus stenen gav Jakob navnet Peniel, altså god ser, til Asjon Gods. Så han sier, jeg har sett god, andel, og til å bjerga løvene. Da han var kommet Peniel, så han søvnene kom undan, men han var lærmen i møtene. Av hese grunn det så at enn og det eta ursasmenn ikke mjatna skinene som av mjatna lino, så det var av mjatna skinene, av mjatna lino, og han gav Jakobs leie. Hva dette for når vi leser her? Ikke nok løye? Det var holdt så nesten i Loksjorda. Man bare berges med en ris i Loksjorda. Hva dette for når? Dette lærer dere nok. Det er veldig samtale etter stikk. Jakob har livet sitt liv, og han er snutt og bedri, og finner frumbra ratten, og det er rett og bedreing, og han er ferdig sted, og han har lov å gjøre business for god, og sikter han til meg, ok, gjør det tog ikke, og nu det alla sekoner så någon charkoner och och allt det här och business och manipulation och det allt det. Nu det trångt och nej. Ofta här god löjer. God löjer ofta är trångt och nej. För att få kunna vända vi och till här händer det. Och han får bergast. Och han vinner god. Kan man det? Och så med över. Kvärt vinner han. Det syns jag. Kvärt vinner han. Ta läsa vi. Kvärt bergast Han bergast det ständer här i vers 60. Mæren sier, släpp mig till nu lyser. Men han svarar, jag släpper där inte utan du siknar mig. Han bergdes vi god att god måtte sikna. Det är god lova. Han är stafest lyfter flöj för det. I sikte, flöj för det. Han ändrar på dator. Och nu säger han att han bergdes för god. Jakob har aldrig stigit sig fot in i sikningar gods. Han har alltid sagt, jag klarar det själv. Hugg mig och akkurat det som jag sagt flöj för den här, för person. Jag är klar med utan allt det sikningar och god. Jag är klar. Men nu skulle du god visa, du klarar det inte. Och så känns Sparta. Kvärt var Sparta. Nu var han nej och han ropade till god. Och god täpper alltid tar vi bergas för oss. Då syntar bergas så god på andra mattan så täpper god allt. Då syntar kommer till god och nej och ropar god. Du måste frälsa mig god. Det kan gänga nätter och flöjde nätter. Det bergas vid god. En andaliga Sparta. God frälsa mig. Och det är inte ljus. Men god nødder å gjøre etter. Til god kom å frelse ham. God kom å signa. Hei Esau røpt til god. God gjør meg signingene. God frelse meg. Hei Judas røpt god frelse meg. Hei Saul røpt god frelse meg. Så er han gjørst da, hvis det var i togjen. Og Jakob ser ut til at han slett opplever seg frelsene. Fire nu. Og det hender ikke. Han ble slien mjøtten. Så sier vi, hvor er mjøttene? Og les jo han sier om Martin Lloyd Jones, og han har spurt Martin Lloyd Jones, til hva skjermerske, hvordan ser han ut som er veldig møtt god? Hvordan ser han ut? Martin Lloyd Jones svarer vi har sier på dette verset. Han haltar.
Han haltar. Han har godt sagt. Du vet hva hent nu i Jakob. Da Jakob kjent bodja sånn, hva hent nu? Jakob, da Jesus ser bodja sånn, han kommer halta han der. Stakkars bodja. Jakob eimukter. Esau ble eimukter. Jakob som har vært han businessmanneren og ikke godt bæg ved konen og alle løyvene som her ser ut til. Alt er kort. Og kommer vi støvlen her og han der. Nu er han eimukter. Han er bygget god om sikningene. Og jeg tror vi hatt forklaringen på at han løgna som vi løser her nå. At god øyne kvar som berges med det gode om å bli frelst. Her er jo god å tepe. Du er god i nøtter av John Ai. Du er god i nøyer og visksom. Er ikke godt av det? Det er ikke det da? Jeg har det så veldig godt alt. Det er nekka så god at alt er teper i. Det er en syndare som er så skiten og råten. At han kommer til god å bli om nøy. Så nøy er god at jeg vet. Toi! Gjør det god rattvist ved Jakob. Så tog han stein for nærsta ved mjøtten og Eimundjan, så høtte jeg han. Det var det øyneste rattvist av Jakob er opp. Og det er øyneste rattvist av I og to oppbør til å gå til god. Likviderast. Du fink vid etter gjerun okkara, så var bare øyn vever. Men god løn okkara, ikke etter gjerun okkara, men etter nøysøyn. Det gjør det med Jakob. Og hva hendte Jakob? Det er endan av verset I beskriften av vers 33, kapittel 33, Jakob hittar Esau, gleder det om, han kommer til Sikem, og så leser vi om at han kommer her og alt det der, og enda noen av versene leser vi, og enda av kapittel vers 20, her røste han altar, som han kallet Eloe, Ushel. Nustane maveren, vi har en stauren herre, tvoimokonon, nekvotjakonon, 12 sinon, til han kommer her atter til Herren. Han sier, før du blir atter igjen, så kan du gjøre det tutsjende. Men han gav ikke god tutsjende. Nå gav han god I alt. Da sier han også vi Jakob, vi Esau. Han bodger seg, han eimok seg, det stender I vers, I kapittel 3 da, at han bogte seg for, I vers 3, Sjalvor gikk han 4 tøymon, og han bogte seg skjeifer til gjerrar, inntil han kom til bror. Han kommer halta han, så gjør det, I Esau, han bodger seg, her er mer en plass for eimok. Så gjør han en annen mann, han brøyter, til han møtt god. Han halta, han blir eimok, og han bodger seg skjeifer. Det så godt alt det, at vi bodger oss for god. Vi ikke hukk med om vi har lært av okra synto, vi har lært av hvordan elendig vi der, hvordan dolka vi der, vi er syndere, vi har ved med helvete og ikke annet. Men nu er god, gjør bare nei. Jeg har vunnet av god. Det så, og det eimot han. Og så sier han vers 8, ta sier han, hva vil du vi ødlen hese og fylkjedon, sier Esau igjen. Han sverre, finna nøye for egen tøyne. Nå røyner han å finne han bodja seg etter. Men Esau sier, jeg har nevnt mye, bror, her to til og I tuttere. Ta sverre Jakob, nøye gave. Har vi funnet nøye for egen tøyne, så tek vi gav om mine. Ta så andre tøyt, vært her jo, som I heier, sier andre gods, og du har tid så plutselig møt meg. Gave tek sikningene I har sendt her. Du god til å være mer nøyere. Og så stender det her setningen, og I øye alt. Så løs nødde han inntil han tog det. Det var totalt brøyter. Han var brøyter med. Han møtt god. Han var så brøyter, han halta eimøyktor. Han bogte seg skjeiferna til gjerrar. Han gav Esau I alt. Esau sier, jeg har noe mye. Men Jakob, god sverre han atter, jeg har alt. Jeg har ikke noe mye, jeg har alt. Jeg har alt. God sier meg alt, takk da. Og så enda vi, han vi altare, Eloe, Ushel. Vi tar om katalyse, at Jakob nevnte, og det er mest til undersær, god Ushels, at det var så god Ushel, hvor Ushel? Han fikk nytt navn, du skal øyde Ushel, ikke Jakob, navnet til Ushel. Og nå sier han, bruker han så nytt navn, god Ushel god. Han alltid, og Arne tar seg om god Abraham og Isaks. Det har sagt Arne. Han har også sagt god moin. Og til det her spørningen, sier god moin, eller god fedrana, eller god hva eller annet. Nå har han røst alt der, og nå det god
Israels god min. Men var totalt brøtt. Og her det spurningen i min liv, og akkurat liv. Liv mitt brøtt. Brøytes livet, så brøytes navn. Så kjenner jeg dem under en øren person. Men navnet som så det sammen, det var en brøyting. Og det brøyte Jakob totalt. Og hatt akkurat brøyting. Og det var bare av øynene øke vi brøytast. Til å møte Gud. Og det som Martin Lloyd Jones sier, han virkelig møtt Gud, han halter. Han eimjuker. Han bodger seg. Han gjør raser. Han finner alt fra Gud. Nu bare øyne etter, det gjør ikke vi sommer. Jeg var ikke bare hoppe Josef. Jeg hadde det trøtt nå. Godt her en liten pause hvis det er. Det er godt hurra og skyldskjøpt Josef hvis det er. Men hva sier jeg det? Ta en pause utenfor, så kan vi snakke om det.